Jag skriver igen här. A upphöjt till 2 plus 2ab plus b upphöjt till 2. I faktorform har vi a plus b parentes i kvadrat. Okej, okay. A upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2. I faktorform är a minus b parentes kvadrat. Okej, okay. Ska vi titta på a nu då? Så har vi här är ju 3 upphöjt till 2. Det betyder att det här är vårt b. Och sen här har vi x upphöjt till 2. Här b upphöjt till 2 menar det. Och det här är vårt a upphöjt till 2. I sexan där. Så har vi sexan kan man göra 2 gånger 3. Och sen har vi x där. Och då har vi plus där. Så det betyder 2,1 är 2,1. 2 plus där. Och sen 3,1 är ju b. Så skriver jag 3 där. Och sen x är ju a. Så det skulle se ut sådär. Så i a nu då har jag x. Och därmed 3. Upphöjt till 2. Se till att den som ni får där är den som sitter där. Okej, okay. Jag ska göra det med b nu då. Så jag behöver inte förklara så här krångligt. Okej, okay. Här har vi i upphöjt till 2. 8 kan vi skriva negativ 2. Multiplicera med 4i. Och här är ju 16. Alltså 4 upphöjt till 2. Så har vi i b. Så har vi i subtraher med 4. Parentes upphöjt till 2. Därför är det minus före där. I mitten där är det minus.